God morgon. God morgon. Välkomna till den här föreläsningen som ska handla om mera SQL. Mera frågor som man kan ställa med frågespråket SQL än vad vi gjorde på den här introduktionen till SQL som vi hade förut. Och om jag börjar med en väldigt kort repetition av SQL så är det så här man skriver select, i alla fall när man ska söka. Ska man göra andra saker så finns det andra kommandon. Och sen räknar man upp ett antal kolumner. Och sen skriver man from. Och så räknar man upp ett antal tabeller. Vi kan kalla dem T, U och V. Och sen har vi ett where-villkor. Som jag bara kallar för villkor här. Och vill man tänka på vad det där betyder så kan man översätta det med nästlade loopar och en if-sats. Det vill säga för varje rad, vi kan kalla den lilla t i tabellen stora t, så ska vi göra följande. Och det vi ska göra är en loop till. För varje rad lilla u i tabellen stora u. Och sen, om vi har tre tabeller då, för varje rad lilla v i tabellen stora v. Det vill säga, vi kör tre nästlade loopar och går igenom alla kombinationer av rader i de tre tabellerna. Och sen, här längst in då, så har vi en if-sats. Om villkor. Om villkoret är sant, som man har skrivit där. I så fall så skriver vi ut print A, B, C. Eller skriver ut och skriver ut. Ta med resultatet kan man säga också. Men sitter man och skriver SQL-frågor direkt så blir det ju skriv ut på skärmen. Det vill säga vi går igenom alla kombinationer av rader i tabellerna T, U och V. Och för de kombinationer där villkoret är uppfyllt så skriver ut de kolumner som vi har räknat upp. Borde inte då bara variabeln som används i raden som att man printar ut hela tabellen? Ja, du menar sådär. Ja, men jag tänkte liksom A, B och C på den kombinationen. För denna, eller dessa, T, U, V då. Så kan man skriva. Sen gör ju kanske databashanteraren inte precis på det viset. För det vore förmodligen ganska dumt. För att har man stora tabeller så skulle det ju bli en väldig massa kombinationer. Säg att jag har tre tabeller med 1 miljon rader i varje. Ja, då blir det 1 triljon kombinationer. Det kommer ta väldigt lång tid att köra. Så att den gör på mycket smartare sätt. Men det här är logiken bakom. Nu ska vi gå vidare och titta mer på andra saker man kan göra med den här absoluta grunden här. Och då ska vi ha ett par exempeltabeller här. Ni kommer ihåg, nej det kommer ni inte alls ihåg för den har vi inte sett förut. Jag gör en tabell som heter workers, arbetare, och de ska förstås jobba på kontor nu och projekt och grejer. Vi ska ha några stycken kolumner här. WNO, det står för worker number. Och worker name. Salary. Och sen ska de jobba på kontor som sagt. Så att jag gör en kolumn som heter at som talar om vilket kontor de jobbar på. Och mina exempeldata är nummer 1. Bob. Som har 1000 kronor i lön. Och som jobbar på kontor nummer 10. Som vi får se sen vad det är för kontor när vi har kontorstabellen också.
Och nummer två, Liz, som också har en som inte alls har 2000 i lön, utan 2000 i lön. Också jobbar på kontor 10. Och nummer tre, Sam, som har 1000 kronor i lön och jobbar på kontor 30. Så, med workers tabell arbetar. Och att jag kallar det för worker number och worker name, det är bara för att det ska bli lättare sen när vi ställer frågorna, för att vi kommer kanske ha kontorsnamn och sådana saker också. Och lite bredvid där så gör vi då offices-tabellen. Vi har office number och 10, 20 och 30 skriver jag. Och sen har vi office name som anger namnet på kontoret eller även var det ligger någonstans. Och då är det så att kontor nummer 10 ligger i Gnesta. Kontor nummer 20 ligger i Moskva. Och kontor nummer 30 ligger i Pyongyang. Var ligger Pyongyang? Nordkorea, precis. Vi kan förstås göra en join mellan dem. Jag ska skriva upp joinen och resultatet här. Ni vet att man kan göra en explicit join och man kan göra en implicit join. Så skriver jag select stjärna. From worker, office. Where, ja. Vad ska where-villkoret gå i den där? Om jag kopplar ihop varje person med det kontor som den personen jobbar på. Jag vill joina ihop tabellerna, så varje person kombineras ihop med det kontor som den personen jobbar på. Vad ska jag skriva för where-villkor? Workers.at equal office.number. Nummer, precis. Och eftersom jag noga såg till nu att inte ha några kolumner som finns i bägge tabellerna, så räcker det att skriva bara att är lika med office number på det viset. Ja. Och vad händer då? Jo, då får vi ett resultat. Jag ska rita upp hela resultatet här. För att det vi gör är att kombinera ihop Bob här med Gnesta-kontoret. Liz också med Gnesta-kontoret och Sam med Pyongyang-kontoret på det här viset. Resultatet, ja, ni kommer ihåg, ja, när man två tabeller så får vi ju alla kolumnerna i resultatet. Vi har sagt alla kolumner. Så var worker number, worker name, salary, at, office number, och office name. Alla dessa kolumner. Och jag gissar att ni klarar av att fylla i den här själv nu. Nummer 1. Bob. 1010. 10. Gnesta. Sen nummer 2. Liz. 2000, 10, 10, Gnesta, och nummer 3, Sam, 1000, 30, 30, Pyongyang. Okej. Okay. För, vi har kopplat ihop varje rad med den rad som hör ihop med den i den andra tabellen. Och ni kommer ihåg att man kunde göra en explicit join också, att man kunde skriva lika gärna select stjärna from workers, har jag skrivit fel, workers, offices ska det stå. Select stjärna from workers join offices on at det lika med office number. Så
Select Färna från Workers Join Offices On. Ja, det är ju samma villkor. Join-villkoret här är ju samma join-villkor som vi hade uppe. För det här är också en join, även om det inte står join i frågan, utan det är implicit. Så, nu har vi lite exempeldata här. Och det vi ska först göra då är att bara titta på aggregatfunktionen. Hittills så har man ju sökt i tabellen och tagit fram rutor i olika kombinationer. Men man kan förstås göra sånt som att summera och ta genomsnitt och saker. Så säg att vi ska räkna ut genomsnittslönen för dem, för alla personer. Och då skriver jag så här, aggregat funktionen. Om man aggregerar någonting så slår man ihop det på olika sätt. Select. Och så skriver jag average of salary på det här viset. AVG of salary. From workers förstås. Vad blir resultatet? Jo, vi har ju sagt förut tror jag att alla resultat av selectfrågor blir en liten tabell av något slag. Och i det här fallet så får vi en tabell med genomsnittslönen. Och vad är genomsnittslönen? Summan genom totalen. Ja, jag tänkte att du skulle berätta för mig vad det blir. 4 000. Eller? 1333,33. Kanske, nu beror det lite på vilken databashanterare man har. Om den tänker sig att nu blir det heltalsdivision här. 4000 genom 3, det är 1333. Släng alla decimaler. Eller om man får ett decimaltal. Det är olika i olika system. Men skulle du inte skriva as någonting så man kan... Precis. För... Vad heter den här för någonting? Kolumnen. Vad sa du? Vi sätter på att jag kan skriva ett sträng med uttrycket. Nu hänger jag inte med. Tom, det där. Skitsamma. Beroende på vilken databashantering man har så kommer den här kolumnen antingen att heta någonting. Eller så kommer den heta kolumn 1. Eller något annat. Den kommer inte att heta genomsnitt eller något sånt. Så att för att ge den ett namn så kan man lägga till här och skriva till exempel as snittet. Så att vi döper kolumnen till något. Och förutom average så finns det fler aggregatfunktioner. Sum som summerar, min som tar den minsta, max som tar den största och jag tror faktiskt att det bara är de som finns i stand. Jo, det finns en count också som räknar. Max. Vad sa du? Min och max. En del har standardavvikelse och sånt också, men jag tror standarden, SQL-standarden säger bara de där. Men sen är det förstås som vanligt att alla data måste hantera på sin egen dialekt av SQL. Och det kan variera lite. Men det här är de grundaggregatfunktionerna som finns. En fråga. Mm? Kan du räkna ut antal rader, eller hur? Om jag ska räkna antal rader? Ja, det är kant, eller hur? Men kant, då skriver jag select. Men vilken ska man använda för att räkna antal kolumner? Räkna antal kolumner? Så att man får ut liksom att det ska bli 4 från den där. Jag tror inte att det finns någon särskild funktion för att räkna kolumner, utan det är ju någonting som ingår i schemat. Alla de här selectfrågorna är ju normalt för att jobba med datat, det vill säga innehållet i tabellen. Så man kan räkna rader, man kan summera och hålla på. Men antalet, vilka kolumner som finns, tänker man sig att det ingår i, det är liksom fast hela tiden. Sen är det ofta så att databashanterarna gör schemat tillgängligt i form av tabeller.
Så att det till exempel finns en tabell med en rad för varje tabell. Och det kanske finns en annan tabell med alla kolumnerna i databasen. Så att man kan gå in i det schemat och söka i det. Men det finns inget liksom som gör att man kan titta direkt här i tabellen för att se hur många kolumner den har. Men om man ska räkna rader så är det count stjärna från workers, och som förut så får man ett svar i form av en liten tabell med oklart namn på kolumnen, men i det här fallet så är det ju tre stycken rader som finns. Vi kan kombinera ihop våra aggregatfunktioner med ett where-villkor för att bara jobba med en del av raderna. Säg till exempel att jag vill ha genomsnittslönen, och vi kan ta lönesumman också för enbart Bob och Sam. Och lönesumman för Bob och Sam blir ju 2000, och genomsnittslönen, ja, det blir ju 1000. Så då skriver jag så här. Select average salary, komma sum of salary. Men det ser att man kan ha flera aggregatfunktioner i samma fråga om man vill. Jag måste fortfarande skriva from workers. Och sen kan vi lägga på ett where-villkor. Och vad var det vi sa? Jag ville ha lönen för Bob och Sam, eller hur? Och om vi då skriver på det här viset, where worker name är lika med Bob and worker name är lika med Sam, får jag då genomsnittslönen för Bob och Sam? Nej, varför får jag inte det? Det finns inget som är på sig. Nej, tänk som vi har sagt förut, tror jag att när man pratar på svenska och sen ska översätta det till formell logik, så är det inte säkert att and verkligen blir and eller och blir och. Utan i det här fallet så är det ju år som ska stå här. För att man kan ju inte samtidigt heta både Bob och Sam. Det skulle inte funka, utan jag går igenom alla raderna, kollar namnet Bob eller är det Sam? Ja, då blir det sant för Bob. Och sen blir det sant för Sam också. Resultatet av det här då blir än en gång tabell, nu med två kolumner med oklara namn, kanske har kolumnerna inget namn alls, och genomsnittslönen 1000 och summan 2000. Så ni ser att where-villkoret körs först. Om vi går tillbaka till våra nästlade loopar här för att beskriva hur en select-fråga funkar. Så kombinationen av rader gör man först. Sen gör man where-villkoret för att filtrera. Och allra sist så kommer då aggregatfunktionen. Om vi bara är intresserade av de som jobbar på Gnesta-kontoret. Låt oss säga att vi vill ha lönesumma. Vi vill veta hur mycket pengar vi ska skicka till Gnesta för att betala deras löner. Ja, då får jag förstås skriva select sum of salary from workers where office number är lika med 10. Jag vill förstås egentligen kunna skriva Gnesta någonstans i fråga, men då måste vi koppla ihop det med Offices tabeller också. Det väntar vi lite med. Ja, vad är lönesumman i Gnesta? 3000. Ja, precis. Om vi ska skicka 3000 kronor till Gnesta för att betala lönerna, så behöver vi skicka pengar också till, inte Moskva, för där var det ingen som jobbade, men Pyongyang ska vi skicka löner till också. Så jag skriver lite nedanför här, så skriver jag
En fråga för att ta fram. Skulle du inte skriva det workers number, inte office number? Eller? Nej, utan jag är intresserad av de som jobbar på kontor nummer 10. Så att... ja, jag borde skriva at här. Tack. Det var inte en korrekt rättelse, men jag gjorde fel också. At, precis. Så gör vi samma för Pyongyang-kontoret. Var det inte lika med 30? Så, och då får vi fram 1000. Och nu börjar vi komma lite grann att vi kan göra ett resultat här som visar vad vi ska skicka för pengar till de olika kontoren. Jag vill skicka 3000 till Gnesta och 3000 till Pyongyang. Och jag kan om jag vill kombinera ihop det här i en fråga. Om jag skriver union emellan de här två, då vet ni vad mängdoperationen union gör för någonting. Vad gör den? Om jag har en mängd A här och en mängd B med ett antal element i A, lite överlappning mellan dem. Unionen mellan A och B, A union B som man brukar skriva sådär på matematiska. Vilka element är det som är med i unionen? Ja. Det sägs för X som finns i mitten. Nej. Hur tänker du på snittet? Summan. Precis. Unionen är allihopa, alla kryssorna. Däremot hade vi haft snittet här, som man brukar skriva sådär, då blir det bara de där två som är med i väggen. Och om vi gör mängdoperationen union i SQL, och den heter union som det står där, då får vi ju ett resultat bestående av alla raderna. Så att man får ju betrakta då tabellresultaten här, eller då man söker en direkt i en vanlig tabell direkt, som en mängd av rader. Och så kan vi göra mängdoperationen som union på dem. Snitt, vad heter det på engelska? Det heter intersection, så att där så, om man skriver union här uppe då, så heter det intersect, heter det. Så att om jag skriver intersect här, då kommer jag få... Ja, då blir det ingenting, för att snittet av 3000 och 1000, det blir ingenting. Och sen så finns det mängddifferens också, att få med de i A som inte samtidigt är med i B, så den här mängden här. Och då heter det except. Det vill säga, ta alla som är med här utom de som är med där. Except de som är med där. Det var lite utvikning om mängdoperationer som man också kan använda i SQL. Men tanken här var ju egentligen att vi vill ha fram hur mycket pengar vi ska skicka till de olika kontoren. Och det får vi fram här. Men vad är det uppenbara problemet här? Om jag skickar det här till min kassör som ska skicka pengar till kontoren. Ja, någonstans ska alltid gå. Ja, vart ska det? 3000 och 1000, jaha. Vi vill ju veta vart det ska. Och då ska vi lära oss något som heter group by. Jag låter det där stå kvar. Och sen skriver jag på det här viset. Select sum of salary from workers, och inte where utan group by at. Och ja, group by, den gör vad det låter som. Den grupperar raderna efter vad som står här i at-kolumnen. Och resultatet av detta blir
än en gång en liten tabell med 3000 och 1000. Jaha. Ja, det hjälpte ju inte så mycket. Vi slapp den här lite krångliga frågan där man måste skriva dit alla de olika numren 10 och 30. Men vi vet ju fortfarande inte vart vi ska skicka varje pengar på sig. Så vi behöver lägga till... Kan du gå igenom den en gång till? Ja. Den här. Vad den gör då är att... Ja, den börjar med att titta på vilka värden finns i 1. Ja, det är ju 10 och 30. Och då grupperar den... Det här blir en grupp och det här blir en grupp. Så att... Bob och Liz kommer i en grupp. Deras lönesumma är ju 3000. Och Sam kommer i en grupp. Och Sams lönesumma är 1000. Så att man får det där resultatet. Men fortfarande så vet vi inte vilket som är vilket. Så vi vill lägga till. Man brukar skriva det före där. Men det funkar också att skriva det efteråt. At här. At 10 respektive 30. Nu ser vi vart vi ska skicka pengarna. Eller vi ser i alla fall kontor 10 och kontor 30. Vi vill ju gärna att det ska stå Gnesta och Pyongyang i resultatet. Så låt oss försöka fixa det. Om... Eller vi kan kolla på en sak till så att jag inte blandar bort mig här. När vi har tittat på Group Buy så kan vi titta på Having också. Säg att vi bara är intresserade av vissa rader. Vi skäms för dem som vi betalar så dåligt att vi bara ska skicka 1000 kronor dit. Så jag vill bara ha med dem där resultatet är mer än, låt oss säga, 2000. Om jag då lägger till... Having på slutet här. Större än 2000. Om jag skriver sådär. Och då får jag ta bort den där semikolon. Ja, då filtrerar jag, kan vi säga, resultatet efteråt här. Så att den där raden försvinner. Jämför nu med where. Where används ju också för att filtrera fram rader. Vi ska bara ta med de rader som uppfyller villkoren. Skillnaden här är att where gjorde vi ju före aggregatfunktionerna. Medan having görs efter att vi har kört aggregatfunktionerna. Så... Om det allra första som görs är kombinationen av rader från tabellerna och det andra är where-villkoret och det tredje aggregatfunktionerna, så är det fjärde att köra det här having-villkoret. Så på det viset kan man alltså filtrera resultatet av aggregatfunktionerna. Okej. Nu ska vi gå tillbaka till det här att jag vill att det ska stå Moskva och Pyongyang i svaret. För att Moskva och Pyongyang namnen ska komma med, ja, då måste jag förstås ta med offices-tabellen i frågan, för att det är ju där namnen står. Och jag skulle ju med viss möda kunna göra joinen efteråt här. Men det man brukar göra i och med att vi börjar, vi sa ju det, att vi börjar när vi kör en SQL-fråga med att göra alla kombinationer av rader och sen where-villkoret. Så att joinen är någonting som ska göras först igen. Så om vi utgår från det här join-resultatet. Nu blir det lättare att göra aggregatfunktioner baserat inte bara på numret på kontoret utan även namnet. För namnet är ju med i det här resultatet. Så om jag gör på det här viset att jag skriver
select office name och lönesumma. From, och sen väljer vi en av de där två varianterna på joina där. Vi kan ju ta den första då, den implicita joinen. Workers offices where at är lika med office number och group by. Och nu ska jag inte skriva group by at, för att nu är det ju office name som jag använder. Så. Då får jag ju det här resultatet. Office name först. Gnesta. Och Pyongyang. Och Gnesta-kontoret hade ju då 3000 i lönsumma. Och Pyongyang 1000. Och vi kan ju skriva dit här as summan. Så att vi får ett namn här. Så ordningen först. Kombinationen av alla rader här. Sen körs välvillkoret så att vi bara behåller de här tre raderna där kombinationerna faktiskt passar ihop. Sen gör vi group by, punkt 3. Och allra sist så kör vi aggregatfunktionen, steg 4. Och igen då, det är inte alls säkert att databashanteraren faktiskt jobbar på exakt det viset internt. Men logiskt sett så är det vad som händer. Och vi kan förstås göra andra saker som räkna antalet. Vi kan ju lägga till det här bara för att säga att jag vill ha, jag skriver komma count as antal. För jag vill räkna hur många som jobbar på det kontoret så att jag vet hur många utbetalningsblanketter jag ska ta med förutom själva pengarna. Så här får vi med antalet. Och vad är antalet i Gnesta? 2. Och i Pyongyang? 1, precis. Vad händer nu med Moskva? Moskva försvann ju. För att det är ingen som jobbar i Moskva. Så att om jag i mitt resultat vill ha med Moskva, det ska liksom stå att det är noll personer som jobbar i Moskva. Vi har ett kontor där, men det är noll personer som jobbar där. Och det är noll pengar vi ska skicka dit. Ja, då har vi ju problem redan i det här steget. När vi kopplar ihop raderna. För att ja, det finns ju ingen som jobbar i Moskva, alltså finns det ingen rad vi kan koppla ihop med Moskva och vi kommer inte få med någon Moskva-rad i resultatet. Och det spelar ingen roll om man gör den här joinen på det här viset som vi gjorde där eller om man skriver en explicit join. Moskva försvinner i join-steget. För att gör man en explicit join så är ju det där lika med join-delen, steg 1 och steg 2. En join är ju att man gör alla kombinationer men bara behåller dem kombinationer där villkoret är uppfyllt. Så hur ska vi hantera det? Jo, då ska vi lära oss något som heter yttre join. Varje gång vi kombinerar ihop två tabeller med en join så försvinner de rader som inte gick att para ihop med en rad i den andra tabellen. Det kan vara Moskva-kontoret. Men det kan också vara om man har någon som arbetar på kontor 40 och så finns det inget kontor 40. Nu har vi kanske en främmande nyckel här från
at till office number. I så fall kan vi inte ha ett kontor 40 utan att det faktiskt finns ett kontor 40. Men om man inte har det, det kan ju finnas fall där vi inte har alla kontoren med i kontorstabellen. Då försvinner också de arbetare som inte jobbade på något av kontoren i tabellen. En yttre join. Jag tror jag tar också där ute. En yttre join behåller alla raderna i en eller båda tabellen. Och det finns tre varianter på det här. Vänster yttre join, som på engelska heter left outer join, eller bara left join. Vad var den relationsagebraiska symbolen för det? Join, vanlig join, ritar man som en fjäril, för att kartesisk produkt, alla kombinationer som går att göra, det är ett kryss sådär. Om man lägger på ett villkor så ritar man det som en fjäril. Men den här symbolen för vänster yttre join, då sätter man dit två små streck på fjärilen på det här viset. Nu kan man inte skriva de där symbolerna i SQL, utan det är när man börjar tänka relationsalgebra som är mer ett sätt att beskriva hur databashanteraren arbetar internt. Vad gör vänster yttre join? Jo, den behåller alla i den vänstra tabellen. Så joinar jag workers och offices, ja, och vill ha kvar alla anställda, även de som inte jobbar på något kontor. Ja, då skulle jag använda vänster yttre join. I det här fallet vill vi behålla alla kontoren, även Moskva-kontoret. Så då har vi en höger yttre join, eller på engelska då, right outer join. Och i SQL så behöver man inte skriva outer, utan man skriver right join. Och ni kan ju gissa hur symbolen för den ser ut. Då är förstås flärpan åt höger istället. Och det är ju den som vi är intresserade av här. För vi vill behålla alla kontoren. Så vi ska göra en right join. Nu är det tyvärr så att alla databashanterare inte stöder right join. Det finns de som har yttre join, men bara left join. Hur ska vi lösa det problemet? Ja, byt plats på dem bara. Så att man skriver offices join workers. Och jag ska ta med full yttre join, som heter full join på engelska. Och rita så här med flärpa åt båda håll. Och vad den gör är att den behåller alla raderna i alla tabeller, eller båda tabellerna, både den vänstra och den högra. Så det är en kombination av left join och right join, kan man säga. Och låt oss då se vad som händer när man gör det. Men jag måste sudda bort allt det här först. Vi skriver en yttre join med SQL. Select stjärna from, och det enda man behöver göra är att skriva, istället för join så skriver man left join eller right join eller full join. Så jag skriver select stjärna from workers, och det var ju alla kontorer vi skulle ha, som har right join offices. Och join-villkoret var ju at är lika med office number. Och resultatet då kommer att bli den här tabellen. Vi har fortfarande samma kolumner som i den vanliga joinen, för att kolumnerna påverkas inte, utan det är vilka rader som kommer med som påverkas av att det blir en yttre join istället för en vanlig. Salary at office number, office name. Och alla raderna i resultatet från den vanliga joinen kommer med.
Vi ska ju lägga till de rader som vi kombinerar. Så att vi får kopiera hela resultatet som vi hade här. Gnesta. Lissraden tillsammans med Gnesta. Och sen kommer Samraden. Kombinerat med Pyongyang-kontorets rad. Och vad är det för rad som ska komma på slutet här? Jo, det var ju förstås Moskva som skulle med också. Så att här har vi nummer 20, kontor nummer 20 som ligger i Moskva. Och ja, vad ska vi skriva här då på kolumnerna som kommer från Worker? Det blir ju noll. Ja, det blir ju tomt. Eller annorlunda uttryckt, det står noll överallt. Det vill säga att det blev tomt i de rutorna för att vi hade inget att kombinera ihop med. Och det där är resultatet av en yttre join, en höger yttre join. Och nu, om vi ska börja räkna aggregatfunktioner, ja, nu har vi Moskva kvar. Så nu kan vi börja summera och hålla på med Moskva-kontoret också. Men det gör vi efter rasten. Okej? Okay?